Hej, förlåt att jag stör mitt i maten. Ja, du väntar på varmrätten. Vad roligt att du är här. Vill du presentera vem du är och berätta lite hur du upplever den här middagen? Jag heter Lisen Sundgren och jag är här på gastronomiska samtal för första gången. Och ja, men ska hålla mig till middagen då, så än så länge har det varit jättegott. Jag tycker att det var roligt med, jag tycker det är väldigt roligt när man gör någonting av rummet också, så att det inte bara är maten liksom som står i fokus, utan det blir som, det var ju som att komma in i en hel upplevelse. Man har verkligen skapat en annan värld. Det är jättefint. Har dagen varit bra annars? Ja, den har varit väldigt inspirerande. Jag visste liksom inte riktigt vad jag skulle förvänta mig. Jag trodde det skulle vara mer så här föreläsningar och så, men det har verkligen varit samtal. Och det tycker jag är roligt, för det är en ganska spretig grupp. Liksom. Folk från olika, det är politiker och det är matproducenter och det är odlare. Ja, de är ju matproducenter. Det är kockar, det är butiksägare. Så att alla kommer med från olika håll. Och jag tror att det är jättenyttigt att alla pratar med varandra. Så att jag, ja, men det händer saker. Jag blir inspirerad. Vad roligt att höra, verkligen. Det är ju det som är målet med hela tillställningen, ja, så att säga. Man ser roligt att höra andras synpunkter och perspektiv, för att annars umgås man ju med sin egen krets och som tycker ungefär samma lika och liksom så. Ja, så du ser fram emot imorgon? Ja, det gör jag. Verkligen. Framförallt mot själva middagen. Ja, jag också. Ja. Ha en trevlig middag. Tack.